När man värderar respirationen börjar man alltid med anamnesen. För det sätter alla laboratorieprov och undersökningar i sitt sammanhang. Har patienten några kroniska sjukdomar eller hur har de mått på senaste tiden? Det är också viktigt med ett kliniskt status. Och framförallt allmäntillståndet. Är de cyanotiska? Är de utmattade? Hur låter andningen? Man ska titta på patienten. Det här kan ni, men det tål att upprepas att andningsfrekvensen kan ge väldigt viktig information och det är lätt att missa. Men om man tar sig tid att titta på klockan, andas med patienten, då kan man upptäcka snabb eller långsam andning, vilket kan vara allvarliga tecken som är lätta att missa. Det första blodprovet vi ska titta på är artärblodgas, ABG. Gasutbytet sker såklart i lungorna, men det blodet hamnar raskt i aorta. Och så länge det befinner sig i artärerna och inte har passerat en kapillärbädd så är det representativt för blodet som har passerat alveolerna. Om vi kommer åt det här blodet, till exempel vid handleden, så har vi möjlighet att skicka iväg det på analys. En arteriell blodgasanalys. Det ger oss ett antal värden och de ska vi gå igenom, men vi börjar med att titta på syrgassidan. Ett av värdena vi får är PO2. Och eftersom det är arteriellt kan vi kvalificera med ett litet A här, PaO2. Hade varit ett venöst hade vi kunnat sätta ett V där istället. Och det är ett mått på mängden syrgas som är löst i plasma. Normalvärdena ligger mellan 11 och 13 kilopascal. När det går under 8 talar vi om hypoxi. När det här blodet fortsätter ännu längre distalt så har vi möjlighet att göra en av de vanligaste icke-invasiva undersökningarna som vi gör, nämligen pulsoximetri. Man kan mäta på många olika ställen på kroppen, men principen är att till exempel på fingret, som är det vanligaste, det är att man har en laser som skickar ut ljus som mäts av en mottagare. Och med hjälp av lite klipsk matematik kan man isolera den pulsatila arteriella komponenten och få fram en saturationskurva. Där har vi också en vanlig felkälla, att händerna blir kalla eller konstringerade och att flödet inte pulserar tillräckligt. Om man inte får en sån här fin kurva som vi har illustrerat här, så kan det vara så att värdet inte är helt rättvisande. Benämningen på saturation när vi mäter med pulsoximetri är SpO2 och enheten är procent. Det vill säga hur många av bindningsplatserna är upptagna med syre. Vi kan även mäta saturation direkt i blodgasmaskinen och då benämner vi det SaO2. En felkälla som är bra att veta om är att om man är kolmonoxidförgiftad så blir SpO2 falskt förhöjt. Men mätningen i blodgasmaskinen blir inte det, så att en diskrepans mellan dem kan vara ett tecken på att patienten har varit utsatt för kolmonoxid. Saturationen måste också tolkas mot bakgrund av Hb-värdet. En patient som är kraftigt anemisk kan ju ha full saturation, men det kan ändå vara så att syrgasleveransen är otillräckligt om hemoglobinet är för lågt. De här tre parametrarna möts på hemoglobinets dissociationskurva. På y-axeln har vi saturation, högsta värdet 100%, och på x-axeln så har vi PO2. Enheterna blir såklart procent och kilopascal. Det här visar ett viktigt koncept när det gäller syrgastransport, där ett litet fall i saturation från 100 till 94 är orsakat av ett väldigt stort fall i PO2, till exempel på grund av otillräcklig ventilation. Saturationsmätaren blir alltså trög när den ska skvallra om underliggande sjukdomstillstånd.
Om patienten går under ett PO2 kring 8 eller en saturation på 90, då börjar de bli hypoxiska, för här faller kurvan brant. En liten ytterligare sänkning av PO2 ger ett stort fall i saturation, och detta har stor inverkan på blodets förmåga att bära ut syre till vävnaderna. Nu ska vi titta närmare på syret som är löst i blodet, som mäts i kilopascal, som är ett mått på tryck. För att förstå varför vi använder den enheten så ska vi titta på den fjärde faktorn som vi behöver kolla på för att värdera hur respirationen funkar, nämligen FiO2, fraction of inspired oxygen. Det är alltså av inandad gas hur stor del är syre, uttryckt som en andel. Vanlig luft är såklart 21%, 0,21 i FiO2. Lufttrycket vid havsnivån är en atmosfär, vilket motsvarar 101 kilopascal. Man tänker inte på det, men det är ganska mycket. Om man tar en läskflaska och pumpar ut all luft så kommer den att krossas. Och det är på grund av kollisioner på måfå mellan luftmolekyler och en yta. Och av de här kollisionerna så är syret ansvarig för 21% av dem. Och då talar man om partialtryck för syre, PO2. Och det blir alltså cirka 20 ungefär kilopascal. När vi andas in luft så kommer det här syret att hamna ut i lungorna och till slut ner i alveolerna, där det fortfarande kommer att utsätta väggarna för ett tryck. Men på grund av utspädning med bland annat vattenånga och hur gasutbytet går till i lungorna så har det vid det här laget fallit. Och då talar vi om PaO2, alveolärt partialt syretryck. Och det motsvarar cirka 14 kilopascal. Alveolen är skapt för att ha en så stor kontaktyta som möjligt mellan luften och syrefattigt blod. Och syre kommer att följa tryckgradienten. Vi har ett stort tryck in, och eftersom det är syrefattigt ett väldigt litet syretryck tillbaka. Men blodet består ju också utav röda blodkroppar, och syre kommer raskt att diffundera in i dem och tills dess att hemoglobinet har blivit mättat, och allt detta syre är inte längre löst i plasma utan det är ur matchen, så att koncentrationsgradienten består igenom passagen förbi alveolen. När den har kommit ungefär halvvägs så uppstår ett jämviktsförhållande där lika mycket syre rör sig in som det diffunderar syre ut. Och det trycket som uppnår den här koncentrationen av syre i plasma är 14 kilopascal i alveolen. Därmed kan vi beskriva en koncentration av löst syrgas i kilopascal, det vill säga det tryck som den koncentrationen klarar av att balansera. PO2 efter passagen är alltså 14. Det tål att nämnas att syre är väldigt svårlösligt i vatten. Det vill inte vara där, så att koncentrationen syre som uppnår det här syretrycket är väldigt, väldigt liten. Och om det inte vore för hemoglobinet så skulle syrgastransporten inte alls räcka till för kroppen. Efter den alveolära passagen, men innan blodet hamnar i aorta, så sker det en viss venös tillblandning från hjärtat och lungornas egen cirkulation, vilket innebär att när blodet väl hamnar i handleden för att vi tar ett prov på det, så har det fallit
en aning, och då talar vi alltså om PaO2. Och då ligger det någonstans mellan 11 till 13 kilopascal. Det är alltså där de normalvärdena kommer ifrån. Mängden syrgas som det här systemet förmår leverera till kroppen, syrgasleverans, är alltså i huvudsak en funktion av hur mycket hemoglobin har man som har passerat lungorna. Och hur saturerat är det? Multiplicerat med hur snabbt det snurrar runt i kroppen. Och måttet på det är cardiac output. Löst syre i plasma däremot är en otroligt liten del i förhållande till hemoglobinet. Så att vi tar inte ens med det i ekvationen. Hemoglobinet och som är saturerat står för 95% utav syrgastransporten hos friska människor. Vi har alltså tittat på 4 parametrar som är viktiga för att bedöma hur syrgasleveransen fungerar. Den första, FiO2. Den är viktig för gradienten mellan alveol och blod är det som driver att hemoglobinet blir uppladdat. Och man måste ta det i beaktande när man värderar alla de andra siffrorna. Tänk er att ni skriver en tenta och får 76%. Det kanske är ett helt okej resultat om ni har slöpluggat lite, läst något kompendier och gjort några extenter. Men om ni istället har lagt ner all annan verksamhet i 3 månaders tid och pluggat dag och natt, då är 76% kanske inget vidare. På samma sätt kan en saturation på 92% vara helt okej om den är på luft, men hos en sjuk patient som kräver 100% syrgas för att uppnå den saturationen, då kan samma siffra signalera att patienten är väldigt sjuk. FiO2 är i vilket fall drivkraften som gör att syrgas löses i plasma, och det kan vi mäta i form av PaO2. Det här lösta syret är ingen stor volym, men den kommer att gå in i erytrocyter och där binds det till Hb, vilket står för lejonparten av syrgastransporten. Hur mättat det har blivit med hemoglobin har vi möjlighet att mäta, och det gör vi genom att titta med en pulsoximeter på vad vi har för saturation, SaO2. I nästa film ska vi titta på hur detta hänger ihop med andra halvan av systemet på koldioxidtransportsidan.